68-27. En 17-årig kvinna förbrukar cirka 8800 kilojoule. Så 8000, oj vad stor den var. 8800 kilojoule. Kilo betyder 1000, så har vi 8800. 1000 joule betyder det. Okej, så multiplicerar man med 1000. Så har vi 8 med 5 nollor nu då. 1, 2, 3. Så blir det 8 miljoner 800 000 joule.